Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag tänkte jag att vi skulle titta på en lite mer budgetorienterad kniv. Det är G.I. Tanto från Cold Steel. En kniv som är gjord för att vara billig helt enkelt, med relativt billiga material, och den är gjord i Kina. Jag har ju tidigare varnat för Cold Steel-knivar som är gjorda i Kina och sagt att man kanske bör titta på de som är gjorda i Taiwan eller Japan eller Italien. Men det här är faktiskt en riktigt trevlig kniv. Tyvärr har ju allt i världen skenat iväg i priser, så den är inte jättebillig längre, men från början kostar den $20-30 och i Sverige kunde man i alla fall få tag för den under 400 kronor. Nu kanske den ligger bortåt 600-650 istället. Det är lite synd, men det är som det är. Men det kanske går att hitta den för 400-500 i alla fall om man letar ordentligt. G.I. Tanto från Cold Steel alltså. Kniven har ju den här amerikanska Tanto-formen och ser ju därför lite aggressiv ut. Men den funkar förvånansvärt bra i skogen trots det. Som sagt, billiga material. Stålet är 1055 kolstål, alltså ett ganska låggradigt kolstål som man väl vanligtvis mest använder till yxor och sånt. Det är kanske inte så vanligt i knivar, möjligen kastknivar. Och handtagssidor i plast då. Handtagssidorna går lätt att skruva den, och lite av tanken med den här kniven, förutom att vara billig, är ju att den även ska dubblera som kastkniv. Vilket jag är ju ingen mästare på att kasta kniv, men jag tror att den funkar hyfsat till det i alla fall. Det finns lite kul videos på det här på YouTube, på Cold Steels hemsida. Någon riktigt dödlig dam där som kastar såna här på löpande rad. Lite mått så är hela kniven 30,5 cm, så en hyfsat stor kniv med ett blad på 18,4 cm. Som synes så har den en fyrkantig fingerchoil och parerstång, men så den är ju som sagt lite taktiskt inspirerad. Tjocklek på bladet är 4 mm, så inte jättetjock, men en hyfsad pjäs i alla fall. 0,6 kilo, det är väl med slidare.
Riktigt fina curls. GI Tanto funkar riktigt bra på trä. Både på klyva och hugga med. Men även att tälja lite curls och sånt med. Funkar ju bra med fingerchoilen där också. Även, det är inte världens bekvämaste naturligtvis. Men helt okej. Fällmässigt funkar den väl också. När det kommer till slidan så är det faktiskt en riktigt fin slida för att vara en lågbudgetkniv. Den är ju i Securex, alltså glasfiberförstärkt nylon. Så den har ju samma problem som alla andra, att den drar man äggen mot plasten så har det en tendens att göra kniven slö över tid så att säga. Inget jätteproblem, men det är i alla fall så. Bra bälteslop som inte kräver att man knäpper upp bältet. Stängs både med kardborre och knapp. För en kniv i den här prisklassen är det verkligen kul att man får med en sån här riktigt fin slida och inte bara någon tråkig nylonhistoria. Bra jobbat, Cold Steel! Det är väl ingen superhöjdare till mat, men funkar ju. Lite grovt i det här kanske. Funkar som sagt, men det finns ju betydligt bättre knivar för den här biten. GI Tanto funkar i alla fall hjälpligt att dra eldstål mot. Allt som allt kan man konstatera att Cold Steels GI Tanto är en riktigt trevlig kniv. Trots att det är en lågbudgetkniv med lågprismaterial, om man säger så. Den presterar riktigt bra. Den kom riktigt vass och håller ju skärpan hyfsat för det stål som den ändå har. 1055 är ju inget höjdarstål att hålla skärpan naturligtvis. Det är ganska mjukt, så det blir ganska tåligt å andra sidan.
Men GI Tanto är framförallt en kul kniv. Det kanske inte är världens mest seriösa kniv, men en kniv om man vill ha lite roligt och hugga ved och arbeta lite och kanske kasta lite kniv. Riktigt trevlig. Verkligen prisvärd, framförallt för sitt lite äldre billiga pris då. Nu är den ju lite dyrare och då kan man väl börja fundera lite på om materialen verkligen är värt det. Men faktiskt en riktigt kul kniv. Rekommenderas. Och med de orden tackar jag för mig och hoppas att vi ses i skogen nästa gång igen. Hej då!